Tja! Hej på er allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så tänkte jag googla mitt namn. Alltså det är så hybris, det är stå hybris. Det vore ju så sorgligt ifall vi googlade och så kom det ingenting. Och istället står det typ så här: menade du Tova Helgesson? Alltså fattar ni vad jobbigt det vore? Men i alla fall, vi ska testa. Jag är lite rädd att vi kommer få upp lite så här typ mina gamla bloggar, så här fula bilder. Jag vet inte vad vi kommer få upp riktigt. Men okej, vi går in på Google, Manfred Erlandsson. Vi börjar med bara söka på Manfred Erlandsson och se vad vi får upp. Famous birthdays. Det står här att jag är den 10710:e mest populära människan någonsin. Va? Det kan ju inte stämma. Nej, det tror jag inte. Jag är nummer 16 webstar from Sweden. Vilka är före mig? PewDiePie, okej, jag förstår. Joel, Rumi! Skill Twins, okej, Miss Lizzie Bell, Clara Henry. Okej, jag går med på det. Jag är nummer 1 most famous Manfred. Inte det lite coolt ändå, okej. Vi går vidare. Alltså oh my god, det här är en av mina hemsidor, jag orkar inte. Manfred Erlandsson, aktuellt. YouTube är min absoluta favorithobby och jag håller på med YouTube dygnet runt. Podcasten ännu en podd är i full gång, vi håller på att spela in 2 avsnitt i månaden. Här, tweets, här kommer mina senaste tweets. Det är inte helt dåligt. Och här, här försökte jag göra en logotyp. Jag försökte så här, göra en logga. Jag gick inte så, det blev inte så fin va? Nej. Oh my god, Manfred Erlandsson blogg. 5000 prenumeranter. Oh my god, det här är så kul. Alltså min senaste bloggpost här, den jag fick 5000 prenumeranter på YouTube. Och jag skrev så här: hej, hopp ute i sommarvädret. Pfft, skoja. Idag har varit en grym dag, då jag har nått mitt mål för detta året. Jag har fått 5000 prenumeranter. 5000 människor har valt att trycka på den där knappen. Hur sjukt är inte det? Men jag vill bara tacka er allihopa. Jag vill tacka er fortfarande. Tack så mycket för att ni prenumererar på riktigt. Det här är så sjukt. Det här är ju typ bara 2 år sedan på riktigt. Och jag fick 5000 prenumeranter för 2 år sedan. Och nu har jag, vad har jag nu? 170, 180, jag vet inte, det är så mycket mer i alla fall. Tack så mycket. Okej, okay, inlägget innan heter 3000 prenumeranter. Oj, jag kan inte ha bloggat ofta. Om vi ska gå off character lite så blir jag typ lite rörd, för det här är sjukt. Och idag hade jag fysikprov, tror faktiskt att det är ganska bra. Kan bero på att jag pluggade rätt mycket igår. Här har ni i alla fall en bild som bevisar hur bra jag pluggade igår. Ses imorgon. Först och främst, jag tror inte att det gick bra på provet. Second of all, jag tror inte att jag pluggade så mycket. Jag för mig att jag la upp alla grejer på bordet så här. Och sen bara, mamma kan inte ta en bild med mig så det ser ut som att jag pluggar. Och sen gjorde hon det och så la jag upp den och ljög lite. Förlåt. 9 anledningar till att Manfred Erlandsson är sötast på Instagram. 1, han är väldigt rolig och bjuder ofta gärna på sig själv, vilket vi tycker är toppen. 2, Manfred är bättre än en. Eller vad säger ni? Nej, fattar ni vad galet det skulle vara eller? Han hänger med urcoola kändisar och tar alltid åtminstone en selfie för att visa sina följare. Så gulligt. Han har så många bra idéer och visar gärna upp alla kreativa saker som han sysslar med. Och ibland blir det inte riktigt som han hade tänkt sig, men bjuder ändå på resultatet av sitt inte så lyckade försök. Bjussigt. Tack så mycket för artikeln, Johanna Karlsson. Oh my god, ja. Vi gör en quiz. Det här är jättekul. Vi gör en quiz om Manfred Erlandsson. Vi ser hur många rätt jag får. Vilket år föddes Manfred? 1999, den vet jag. Vad heter han som är med i rullande talkshow Hampus? Vad älskar Manfred att dricka? Frappe. Jag älskar typ allt som stod där, men heter Manfred på Twitter? Magiska Manfred. Vad heter Manfreds mamma? Anita. Jag på att trycka på fel. Pappa, Fredrik. Är Manfred snygg? Vad gör jag här? Vad? Va? Okej, nu måste vi fundera lite nu. Jag kan inte trycka på ful, för nej, det tänker jag inte. Jag är inte världsful, för det är okej, så jag kan trycka på världssnygg. Nej, men världssnygg, herregud. Var detta quiz kul? Ja. Jag fick 8 av 8. Jag kan allt om Manfred, ja. Manfred Erlandsson, Aftonbladet. Finns jag på Aftonbladet? Kaos på mässa under stort YouTube-event. De är några av Sveriges största stjärnor på YouTube. Så mycket tjänar YouTube, men gud. Okej, vi gör så här. Vi söker inte klart på mitt namn, utan vi söker bara Manfred Erlandsson och så ser vi vad det kommer för förslag under. Ni vet vad jag menar. Manfred Erlandsson, Wikipedia. Oh my god, va? Finns det en sån? Ja. Manfred Erlandsson, The Foe. Vad händer om man trycker där? Dansar till What The Foe. Nej, men gud, nej, bort. Manfred Erlandsson, Amigo. Har ni sett när jag är med på Amigo? Alltså, det är så pinsamt. Alltså, det är lite kul också. Det är så spännande, därför går vi därifrån nu, för det blir lite för spännande. Manfred Erlandsson Nej! Manfred Erlandsson är känd, vad händer om man tycker där? Hur man blir känd? Manfred Erlandsson namn. Va? Okej, vi kollar vad det kommer för bilder ifall man googlar på mitt namn då. Okej, Tova Helgesson kom som förslag, det var det jag sa. Oh my god, nej, jag vill inte. Okej, det här är när jag fyllde 10 år. På lokaltidningen NVT. 10 år fyller Manfred Erlandsson Forshaga. Han går på Grossboskolan på fritiden, åker han skateboard, spelar gitarr, tittar på TV, lyssnar på musik och är med kompisarna. Han vill bli skådespelare och artist och resa till Berlin och Hollywood. Vi öppnar mer kul bild. Vad är det här? Är det tatuering och grejer? Aj, aj, aj. Oh. Det var väl en söt bild. Vi ska se vad det är för Vine. Vad händer i den? Vittade det alltså detta i min kamerarulle från typ 2000. Jag skulle vilja hälsa till mamma och till pappa. Nej men gud, Manfred. Mina gamla. Det är strängt.
give them take. Folk gör så här edits, det är typ det coolaste någonsin. Här är när mamma och pappa, det kommer jag också. Pappa kom precis hem från jobbet och typ, jag vill inte vara med. Och så mamma typ, jag vill inte heller vara med. Men sen satt de där ändå. Tvingade dem, okej? You gotta do what you gotta do. Åh, det här var en fin bild. Jag saknar det. Okej, nu har vi googlat på ganska mycket. Och jag känner att jag fick lite mer hybris för att det fanns ändå grejer. Jag kom fram till att jag... Vad har vi kommit fram till? Ja, det har jag glömt. Men tack så mycket för att ni tittade på videon. Ifall ni tyckte det var kul så får ni trycka på tummen upp. I alla fall, vi ses igen nästa måndag. Puss och kram! Mwah!